Pelle kommer få 30 minuter att bygga det bästa skyddet för den här sommaren. Överlever den sen det här droppet? Vinner han ett hemligt pris. Kör. Under tiden han bygger får ni 9 sekunder att hitta vad som gömmer sig i den här bilden. Du är klar eller vad händer? Japp, yep. Jag tog bubble wrap, en tennisboll för landningen. Sen tog jag min favorit apa och mitt medlemskap. All right, låt se om den krossas. 3, 2, 1. Vill du delta i nästa tävling är det bara att gilla videon och följa oss nu. It's alive. It's alive. It's alive. All right, nu ska vi se priset. Du får en veckas lön utan att arbeta. Ooh, yeah. That's it. Yeah, no problem.